som björnen i bur. Det är att slösa med livet. När följ med oss ut i Guds fria natur och stäm in i sången i jublande dur. Gå upp och pröva dina vingar. Ja, då var det klart för start. Vi tar bana 19. Det var gasen det där. Ja, det är lite spännande för en gammal flygare här. Det här skulle vara roligt att pröva på. Man kanske kan tycka att det ser lite farligt ut, men det är inga problem. Ner kommer man alltid. Sådär, nu hjälper han till för att få upp den skärmen här. Ja, det gick ju fint. Upp bland svanarna och flyger. Ja, nu är han rakt ovanför mig här. Ovanför banan, 0119. Jag tror han sjunker ganska snabbt nu. Ja, det är lite spännande det där. Ni som har provat på att flyga helikopter, då kan jag garantera att det här är ganska annorlunda. Här sitter man ju ute och vinden känner man. Det är lite disigt och det är lite småregnigt. Härligt, härligt. Ja, nu kommer han kanske in här på final, bana 19. Ja, han börjar sjunka här. Det är inte värt att stå för nära. Måste ju hålla på säkerheten här. Ja. Ligger på basen där nu. Och svänger in på final. Det är ganska fint väder. Det är ingen vind. Det ska nog gå bra. Värst är att jag skulle vilja fotografera också. Men det är lite svårt. Samtidigt att filma. Ja, nu är han nog på lite kort final här. Kommer ganska tajt över mig, men det ska väl gå fint. Det låter bra det här. Ja. Han drog på igen. Ja, måste upp och träna. Härligt, härligt. Ja. Och där gör vi en snygg landning. Perfekt. Snyggt, snyggt, snyggt. Ja, helt ofarligt. Ja, det var snyggt. Thank you.
slösa med livet. När följ med oss ut i Guds fria natur och stäm in i sången i jublande dur. Gå upp och pröva dina vingar och känn hur underbart det är. Där ovan molnen du det svingar och fröjdas åt att vingarna bär. Se på fåglarna som svävar i det blå, det är deras skor.